då var det... Snillen spekulerar. Ja. Visst. Det var naturarna, de hade en station. Då var det man skulle så här, man skulle gå dit, sen så här, du vet, rulla en tunna. Eller man skulle inte... Först skulle man, de hade så här gjort sån här typ, det såg ut som blåmetamfetamin. Så vet du, fick man smaka på det, skulle, det smaka, skulle man gissa smaken. Och sen ska man rulla tunnor, du vet, så att de smälter ner. Fan att inte jag sa bara, ah, det är chili pea. Ja, chili pea! Ja, jag såg lite av första säsongen av Breaking Bad. Filmar. Men... filmar. Ja, snillen spekulerar. Den är överdrivet. Det är lite överhypat, tror jag. Kom Nisse hemma. Har du varit och jobbat? Nej, jag har varit och supit. Va? I början av fjärde. Vadå? Det kanske var slut. Jag har inte hunnit kolla så mycket veckan. En gång till. Det är det man måste göra, den där stora baksidan. Morligen har jag kollat på alla avsnitt. Ja. Är det inte rätt? Det blir typ 600 timmar om vi jag ser ju. Det finns ingen sämre serie eller? Det gör det. Det finns vänner. Känner du Thomas Pulverisator? På morgonen när man går upp och ser att frukost så är det alla älskar Raymond. Och han är med. Men alltså du... Har du gjort de här? Det är ganska roligt. Du kallar Debra. Säg det en gång till och håll upp. Mina platta köttbullar. Dina platta köttbullar, vad heter det? Ja, vad bra. Och titta, här kommer Mats med nu då. Gratis, grabbar. Jag ska fixa lite present här. Har du? Ja, det är för mig. Ja, gött. Är det smuggelplatta? Jaha. Och Mats brukar inte veta vad han ger i presenter. Jag vet inte, men hur fan att röva häcken full heter det. Ja. Vad har du varit och spelat nu eller vad har du gjort? Jag har haft en svängsexa. Jaha. Mitt på dag. Som jävla kul ut så att det tog ju tid. Känner du den här? Jag har en klocka med tre år. Carnegie Porter. Vänk!